Idag så ska jag visa hur man gör maskrosté och hur du kan förvara dem för att kunna göra maskrosté hela året. Så att vi börjar med att plocka de här maskrosblommorna. Så bara plocka av dem så här. Blommorna är lite sötare än själva bladen och än själva roten, så att de blir väldigt goda att göra te av. Plocka mycket maskrosblommor på en gång, för att när vi kommer torka dem så kommer det sjunka ihop väldigt mycket, så att det blir inte så jättestor volym sen. Så, då kommer lite meditationsarbete. Vi ska nämligen ta bort den här lilla knoppen som sitter här på blomman, så att vi bara har den här gula delen kvar på blomman. Det är ganska lätt att bara rycka loss de här bitarna. Kommer det lite så här gröna strån med, eller det här vita, det gör absolut ingenting, utan det tar vi gärna med. Men den här stora klumpen liksom, den tar vi bort. Så att nu sprider du bara ut dem på plåtar så att de inte ligger allt för mycket på varandra då. Så att jag behöver en till plåt här, ser jag nu faktiskt. Så att nu tänkte jag sätta in detta i torkugnen, och har du ingen torkugn så funkar det ju också med vanlig ugn. Så yes, nu lämnar jag den här. Och sätt inte på ugnen förrän du har satt in plåtarna, för annars kommer det flyga åt alla möjliga håll liksom. Så att nu åker det på här på 42 grader typ. Och nu när du ska öppna torkugnen så är det viktigt att du stänger av den först, för att annars så kommer allting bara flyga ut. Så stäng av den först och sen öppnar vi den. Voila voila! Ni ser, det har redan börjat flyga. Jag var lite snabb alltså. Så att nu ska det här liksom bara svalna. Och sen när jag har gjort det så ska vi lägga den i en burk. Hållbarheten är väldigt lång om man säger så. Du kan ha det här till nästa år utan problem. Eller ännu längre kanske till och med. Och sen när du ska göra teet då så tar du 2-3 teskedar av det här då. Och bara lägger i en mugg och sen slår du på varmt vatten. Hokus pokus filiokus, så har vi vatten i koppen också. Varmt vatten. Det här ska nu dra minst 10-15 minuter, gärna längre. Och du kan söta det lite sen med honung om du vill. Eller någonting annat. Eller så kan du ha lite citron i till exempel också, är också väldigt gott. Och så silar du bara med en vanlig typ tesil eller någon finmaskesil. Så att gillar du videon så ger du en tumme upp, och så glömmer du inte heller att prenumerera på min kanal, så ses vi till nästa gång. Ha det så bra, hejdå!